Kaffee, der Frau bringt ein längeres Elf, fünfte Mut. Der wurde bradisch, kropper Rüttner, 6 Meter in die Jude, so mein Rüttner weg, so plantiert in die Jude. Der Sari behandelt wurde Bräder, som om die Waffe gab, und de war Jude. Jude da. Ja, hey, Sari, weinaste Land auf Jude. Att Sverige skriker, varenda område som sattes utanför skriker. Skriker som marken vibrerar av överbelastning. För många döda kroppar som därpå fallit. För mycket blod som brunnit så våra mammors kroppkretslopp är fulla. För många trumhinnor som vibrerat av det kraftiga trycket av vapen som nu lossas, avlossas. Det är varenda centimeter i våra miljonprogram som skriker av sorg. Varenda centimeter där en broder fallit har en nybildats ett hår. Jag hälsar det värnaste landet på jord. Att en överblick av våra hem är så flipperspel. Jag försöker ta mig fram till mitt mål utan att lyckas upp av alla hål i mitt hem. Men ändå hamnar jag i samma mål. Minnen som passerar som mina benstelar på samma plats. Passerar brottsplatsen. Du vet där inne min stad, min älskade kusin där ditt liv togs. Kan inte undvika att tänka på att just den gången var sista gången som vi sågs. Du vet när du låg där på båren och tankar om döden flödade i allas tankar. 48 timmar bland den äckliga lukten av döden. Smaken av disinfektionen som fanns i luften vi alla andades in. Sista gången som hud passerade min tunga och hamnade i din trumhinna. Vill inte minnas hur det skar i min själ att se att respiratorn var det enda som höll dig vid liv. Men så fort den stängdes av gick det från 100 till 50, 40, 30, 22, pip. Jag hade hopp, men jag kunde se hur din livstid förkortades för varje dropp som hamnade i din kropp. Så du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Mammor och pappors hjärta känner smärtan, syskon känner saknad. Men brodern kan inte bli uppvaknad. Livet är kort med det på det här sättet som våra bröder ska få gå bort. Där mammor inte längre klarar av den här krisen. Där söner oavsett vad hamnar i skiten. Jag vet att du är och du blir vad du var. Min jag skulle vilja dö i Norden hade jag helst velat leva fredligt. Innan jag trohet till döden vill svära. Vill jag ha ett ord på att mina bröders blod aldrig kommer bli ett något sånt problem. För du känner inte av sorgen av en näras liv bli berövat på. Förrän det blivit berövat. Alla ska dö, men ingen utom Allah får döda. Ingen i denna dunja har rätten till att mörda. Kära Svealand, jag må i era ögon inte vara svensk. Men ni klagar om utanförskap när ni sätter oss utanför. När någon dött är enda gången Stefan Löfven kommer på besök. Så du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Livet är ljus tills det slutar emot. Tack så mycket. En helt okej dikt börjar på 6,0. Jag ska ta upp säkerheten här uppe som ska nämna några ord bara medan jurygruppen arbetar. Hejsan allihopa, varmt välkomna. Det är jag som är säkerhetsansvarig och jag ville bara säga till er att vi har två nödutgångar här om något sker, förhoppningsvis inte. Och så har vi en nödutgång längst ut åt vänster där borta. Och så om det är några frågor ni har så kan ni vända er till mig, arrangörerna och säkerheten och vi finns där framme. Kan jag få en varm applåd snälla? Fan vad gud! When the door! Det var skrikande.
Så. Okej. Okay. Jurygrupper, har ni arbetat? Okej. Okay. Jag vill att alla i publiken använder sina mobiler när de tar upp sina poäng. Okej? Okay? Och vi visar dem samtidigt. Så jag gör en nedräkning och sen lyfter ni era tavlor samtidigt. Okej? Okay? Så om vi kör. 3, 2, 1. Okej. Okay. 8,6. 8,8. 9,8.